Hej allesammans och välkomna till det här reklamsamarbetet tillsammans med Lyko. Idag ska vi testa smink under 100 kronor. Och jag har valt ifrån några av mina favoritmärken som Essence och Catrice. Wet n Wild, vi har lite Ardell, lite Makeup Revolution. I'm very excited. Jag hoppas att ni också är taggade. Så ingen av produkterna som jag pratar om i den här videon kostar alltså över 100 kronor. Men jag har också en kod som heter GRAS20 som varje månad där ni kan få 20% på nästan hela sortimentet hos Lyko. Och då kan ni köpa parfym, hårvårdsprodukter, schampo, balsam, värmeverktyg, hudvård, you name it. Och jag är så taggad på att få dela med mig av den här grymma videon. Så idag kommer vi alltså att testa produkter som inte kostar över 100 kronor. Och det är ingen kod eller något involverad, utan det här kostar under 100 kronor ordinarie pris. Och jag vet redan att många av det här kommer vara så bra. Det är några av mina absoluta favoritmärken som Wet n Wild, Catrice, Essence, det ska bli så kul. Så att jag tänker att vi hoppar in i den här videon. Om ni är intresserade av någonting, glöm inte bort att jag har länkat allting här nere. Ni får gärna gå via mina länkar. Och som sagt, använd GRAS20 om ni ska handla. Det funkar på större delen av hela sortimentet och alla små undantag kommer stå här nere i beskrivningen om ni är osäkra på någonting. Men nu hoppar vi in i dagens video. Okej, så jag ska göra någonting idag som bland annat ni har bett om, och det är att vi ska prata om skillnaden av alla. Jag har beställt hem alla, eller jag hade två stycken igång och så har jag beställt hem de andra tre. Lash Princess mascara från Essence ska vi jämföra eller prata om skillnaden när vi kommer till. Men vi ska börja med The Eyeshadow. Och jag har min favorit ögonskuggsbas. Jag har faktiskt för det här samarbetet köpt en ny tub för att jag älskar den här så mycket. Och ni säljer alltid slut på den här. Alltså varje gång jag nämner den här, ni bara hopp och så är de borta. Det här är en av mina absoluta favorit ögonskuggsbaser all time. Och jag tror att den kostar 89 kronor på Lyko. Och det är Revolutions Ultimate Eye Base. Och jag har den för en light. Jag kan säga att light är ganska mycket ljusare än medium, eller medium är ganska mycket mörkare än light, och deep är ganska mycket mörkare än medium. Så det kan vara så att du tycker att det är bäst att köpa både light och medium och blanda. Jag tycker inte att det är en big deal, men jag tycker att det är värt att nämna. Och jag har alltså fyllt på med en sån, för den här, där börjar jag köra sitt. Så den lägger jag över hela mina ögonlock för att prima innan ögonskuggan. Jag brukar börja med att lägga ut det på ögonlocket och platta ut det lite grann med en platt pensel. Just den här är från Hiccup. Märket Hiccup finns på Lyko, men jag är lite osäker på om deras penslar finns där. Men Hiccup finns i alla fall där och de har jättemycket roliga produkter som jag vet finns på Lyko. Så det kan ni kika in. Men sen brukar jag alltid gå över med makeup sponge. Och jag brukar prata om den här. Det här är en av mina absoluta favoritsvampar som ser ut som någonting helt annat än en beauty blender. Jag har blött de här båda nu. Och anledningen till varför jag pratar om den här formen väldigt mycket är för att den här är alltid slutsåld. Det här är min ultimata favorit beauty blender eller sminksvamp någonsin. Det är från Makeup Store. Och den här är alltid slut, den kostar 95 tror jag. Den här gör säkert den här också, jag kommer inte ihåg exakt nu. Men båda kostar under 100 kronor. De är exakt lika mjuka. Makeup Store har lite olika svampar, men det är den svarta som är den absolut bästa. Och de här är precis samma, de har bara olika färg. Och jag tycker form, och jag tycker jättemycket om dem båda två. Med det sagt, jag vet inte vilka jag ska använda, jag tror jag använder den här. För att jag gillar faktiskt den här, jag har verkligen vant mig vid den här. För jag använder den så mycket nu där Makeup Stores vanliga har blivit slutsålt ofta. Och det är inte så konstigt, för det är verkligen en av Makeup Stores absolut bästa produkter tycker jag. Jag brukar blända ut den här liksom utanför ögonformen. Det är bara för att jag inte riktigt vet vilken ögonsminkning jag ska göra. Så att jag tänker att jag drar ut det här lite grann. De här är i alla fall jättebra, kostar så himla billigt. Och finns den här i lager så tycker jag definitivt att ni ska köpa den, för den är så bra. Annars så går den här jättebra. Jag gillar som sagt den här formen otroligt mycket. Den är också väldigt populär, vet jag, bland mina vänner som bakar. Jag gör ju inte direkt det, men för att trycka fast puder och så. It's really nice. Makeup Store ägs ju också numera utav Lyko. Jag brukar gilla att nämna det så att den informationen kommer ut. Men Lyko har ju köpt Makeup Store, så att jag tycker att det är jättekul. Så Makeup Stores grejer finns kvar att köpa för er som oroar sig över att de har gått konkurs. Och det finns på Lyko. Hela deras sortiment i stort sett. Jättekul. Ögonskuggan som vi ska testa idag. Om ni undrar vad det är som låter, så är det min hund som kör ett varv i den nya soffan. Jag har 4 stycken ögonskuggspaletter och de här vill jag prata om. Jag tror att jag vet vilken jag ska använda idag. Det här är i alla fall Heart and Soul som jag tror att jag ska använda idag. Det är den här lite mer rosiga. Sedan har vi Call Me Sunshine som är varm, brun, guldig. Sedan har vi Lights Off som är lite kallare, mörkare, burrigare palett. Den har lite grönt, lite fint så. Och sen har vi den mest neutrala, och det är Nude Awakening som är olika nyanser utav beige. Och Wet n Wild gör
svinbra ögonskuggor. De har alltid gjort jättebra ögonskuggor. Jag har inte testat dem här än, men jag har testat ganska mycket Wet n Wild ögonskuggor. De här har fått lika fin recension som alla andra. So I'm very excited. Jag vet inte om det fanns fler. Jag tror att det var de här fyra som fanns på Lyko i alla fall. Jag beställde dem för att jag visste inte riktigt vad jag ville göra, och jag ville visa dem för er. Så jag kommer nog att använda Heart and Soul idag, för jag känner något lite mjukare, rosa typ. Så att Heart and Soul kommer vi alltså använda. Jag börjar helt enkelt här, och det här är också en hiccup. Och jag tänker att jag blandar både den här lite mer rosa och den här lite mer bruna i ytterkant. Det är många som brukar säga till mig att jag väljer produkter så himla bra. Alltså att jag väljer saker som generellt blir väldigt bra när jag använder dem. Och vet ni vad? Jag ska säga någonting som jag har tänkt på väldigt länge. Det är väldigt sällan någon produkt i hela världen faktiskt är riktigt, riktigt dålig. Vi har olika preferenser. Några vill ha matta finishar. Några vill ha lyster, några vill ha mycket smink, någon vill se väldigt osminkad ut, någon gillar mycket ögonsmink, någon vill ha lite pigment. Men oavsett så vill vi allihopa olika saker. Så bara för att någonting inte passar för dig så betyder det inte att en produkt är dålig. Det finns sådana produkter, men det är väldigt sällan. Varje år testar jag hundratals produkter, och varje år så är det kanske 10 som är så här: oh my god, what is this? Åh, gud, vilka krämiga skuggor de är. Så himla pigmenterade, och de är så himla krämiga. De slår upp ganska mycket produkt i pannen. Alltså att man ska vara ganska lätt på handen i. Personligen inget problem för mig överhuvudtaget, men det kan ju vara värt att notera. Helt galen pigment verkligen, så fint. Nu ska vi se hur de här skuggorna då tillsammans bländar på ögat. Det enda jag gör är att jag börjar helt enkelt att svepa i kanterna med samma pensel, gärna med lite mindre pigment på. Jag sveper av på min handduk här i knät och börjar svepa kanterna lite grann. En av mina favoritstora fluffiga penslar är från Makeup Store, och det är deras 711. Stor och fluffig och väldigt följsam. Älskar också hur den är utformad i skaftet. Det är en perfekt lagom tjock liksom, handlet. Ju längre ut du håller på penseln så här, desto lösare blir det. Är du här så blir det väldigt hårt packat på. Så jag brukar hålla ganska långt ut och blända. De här bländar för övrigt som en dröm. Inga konstigheter överhuvudtaget. Jag vill säga att jag tog också de mest skrikiga färgerna nu, för ni känner mig vid det här laget. Att jag gillar ju färg och form på ögat. Superlovande först och främst. Vad ska vi sedan gå in med? Som sagt, de slog upp lite grann, men det är inget problem för mig. Speciellt inte när de är så här pigmenterade. Jag tror att jag går in med den här färgen som är väldigt varm, för att tona ner det rosa bara lite grann, så att det blir lite varmare liksom. Jag gillar ju ofta väldigt varma färger på mitt ansikte. Och sen så tar jag den här penseln och direkt börjar svepa in i. Jag jobbar gärna med sidan utav penseln innan jag jobbar med toppen sen när jag ska blända klart. Jag placerar mig sidan utav penseln. Gud, de bländar så himla fint. Jag är imponerad, men jag gillar verkligen Wet n Wild. Jag tycker att de har supermycket trevliga produkter. Så det är, jag är inte chockad om vi säger så. Jag är imponerad, men inte chockad. Alltså bländen på de här ögonskuggorna är helt otroliga, ärligt talat. Alltså jag har typ inte lagt ner någon tid överhuvudtaget, känns det som. Och den är så välbländad. Tänk inte locket och neråt, för jag ska ju göra annat gojs där. Utan här uppe så är de helt fantastiskt bländade. Jag är väldigt imponerad. Vi får se om de också håller i skimmerformulan. Men nu kommer jag gå tillbaka till den platta penseln som jag har lagt här åt sidan bara. Med ögonskuggsbasen. Och sen kommer jag att trycka ut lite ögonskuggsbas på min hand. Och jag kommer använda den för att skära ut ett half cut crease där det då kommer få plats skimmerskuggor på. Det behöver absolut inte vara helt perfekt, men jag har också bländat kanten lite grann på ögonskuggsbasen, bara för att det ska bli lite lättare att lägga på det sen. Det här är en av mina favoritpenslar till skimmer. Det här är Makeup Stores Concealer Brush 403. Den är absolut inte gjord för att göra med skimmer, men jag tycker jättemycket om den till det. Och jag tror att jag kommer, jag tror att jag kommer ta den här borta och den här. Och jag börjar med den lite mer bronsiga, men jag tar inte en av de mörkaste bronser, för att jag vill fortfarande att det ska vara ganska ljust på locket. Nu låt oss hoppas att skimmerna applicerar lika fint som matta gör, och det tror jag att de gör. Gud, den här är så fin, de är jättekrämiga. Jättefint, jag gillar hur mycket det matchar med det varma här uppe, om man säger.
att man lägger lite värme även på locket. Man får ta ganska mycket skimmer, men det är ingen som helst nästan fallout, trots att jag trycker på ganska mycket produkt. Och det är verkligen, det är inte direkt en metallisk finish, utan det är ett skimmer. Och det är också vad de beskriver det som. Så, I really like that. Men wow, den är jättefin. Jag tar precis samma pensel och så går jag in i det lite ljusare skimret. Här inne. Det är verkligen inga vansinniga skimmer. Du vet, vissa formula som vi testar, ni vet, sån här supermetalliska allting. Du vet, de brukar regel krisa lite, lägga sig lite så. Det här är ett lite torrare skimmer. Men jättefint. Det är absolut ett superfint skimmer, verkligen. Som är väldigt enkelt att jobba med. Men det är ingen sån här superdödsmetall. Ick. Dödsmetall, det går bra nu. Men jädrans så fint. Älskar det. Gud, de här paletterna är som sagt också så himla billiga. Nu tar jag den stora fluffiga penseln och de två första färgerna. Och bara, ska man säga, jag stämplar bara här i kanten. Okej, nu ska vi prata om mascaror. Det är ingen hemlighet att jag pratat främst om de här två i många, många månader utan något stopp. Och det här är alltså Essence, märket Essence, deras Lash Princess kollektion. Och jag har fått jättemycket frågor, vad är det för skillnad på de olika? Och jag tänkte att vi skulle gå igenom det. För det första så är det en som är ny, och nu ska jag bara lära mig vilken det är. För att det måste vara den här, tror jag. Jag kommer se det på bonden alldeles strax. Det är en som är ny, den har jag inte testat. Och den tänkte jag att jag skulle testa idag. Men först och främst då, så har vi Lash Princess. Och den här heter Curl Volume, tror jag. Jag har skrapat bort den här, för den här är typ strax slut. Men det här är alltså den lila. Och den har en wand som jag tycker väldigt mycket om. Det är en naturligt fiber, alltså det är ingen silikonborste. Den är lite kurvad, så det är kurvad, så den är väldigt lätt att komma åt med. Och den ger otroligt mycket volym. Inte speciellt mycket tjocklek eller fyllighet, utan mycket volym och mycket separation. Sedan så har vi nästa, och det här är Lash Princess False Lash Effect. Och det här tycker jag är deras, det är den gröna, och det tycker jag är deras bästa multimaskara. För er som inte känner till de här mascarorna tidigare, så kostar de här runt 40 kronor. Och de är, trots sin låga prisklass, typ de bästa mascarorna på marknaden. Och jag tycker definitivt att ni ska testa den om ni inte har gjort det. För ni kommer att bli chockerade. Men det här är i alla fall False Lash Effect. Och det här är den mascaran som jag tycker ger mest utav allt. Längd, separation, volym, fyllighet. Det här är alltså den bästa, tycker jag, multimaskaran. Om man inte riktigt vet vad man vill ha. Eller vill ha alltihop och inte kan bestämma sig vilka egenskaper som är viktigast. Den blåa är ganska self-explanatory, för det här är den vattenfasta. Den ser precis ut som den vanliga gröna. Jag tycker också att den beter sig ganska lik den vanliga gröna, men den är helt vattenfast. Och jag tycker att den här är vattenfast. Jag har inte haft några problem, men jag har inte heller några oljor runt ögonen på något vis. För jag är väldigt torr och eksemig. Jag har inte haft några problem att den här smetar ut sig och ingenting. Vattenfasta mascaror, de försvinner med hjälp av olja, så om du är väldigt oljig runt ögonen, så är inte vattenfasta mascaror alltid det bästa. Sedan har vi då de här, en av dem har jag haft tidigare. Det här är Volume och Curl och Volume, och en är helt ny. Jag ska berätta för er, okej. Jag ska berätta, skillnaden spelar ingen roll vilken jag har haft innan egentligen. Men det är den lila och den gröna som jag har haft flest gånger. Den rosa då, den har mer en wand lite lik. Den är väldigt lik, vad ska man säga, Rare Beautys mascara till exempel. Den har jag här faktiskt, den har jag faktiskt också verkligen tyckt om. Den är väldigt lik den i formen som ni ser, inte helt. Den är också otroligt lik Better Than Sex, L'Oreal's, Better Than Sex dupe från Too Faced. Supertrevlig. Och sedan har jag då den sista, som jag egentligen tror att jag kanske skulle tycka om bäst. Men frågan är vad jag egentligen tycker. Det här i alla fall, den är lite kurvad och har två olika längder på sina sprouts. Otroligt trevlig. Men så att, det jag kan säga är att, nu har jag inte använt allihopa nu, men den vattenfasta givetvis, du slänger iväg dem, om du vill ha vattenfast mascara.
Sedan så tycker jag att bästa alltid allo mascaran är den gröna, om du inte riktigt vet vad du vill. Och min favorit är volymen ifrån Essence, den lila. Men idag ska jag testa en av de här. Jag tror att jag tar den där som jag tyckte var allra, den orangea tror jag att jag tar nu. Jag kommer prata om de här på min Instagram framöver väldigt snart så att ni får höra mer. Men då har ni i alla fall sett skillnader på dem. Det här är alltså Volume Mascara. Och det är det jag gillar. Jag kommer också att ha ett par fransar på mig idag, men jag vill ändå prata om mascarorna. Så låt mig applicera. Snacka om volym. Alltså jag har ju fortfarande ganska små fransar. Jag använder fransserum och jag använder just nu Rapid Lash som också finns hos Lyko till 20%. Det har ingenting med den här videon egentligen att göra, men den finns där, den som jag använder, den är jag jättenöjd med. Men det tar, man har cyklar på lösa på fransarna, nej ja det har man väl också kanske. Man har cyklar på sina fransar vilket betyder att alla växer inte ut samtidigt, för då skulle man också tappa alla samtidigt. Och mina håller fortfarande på att växa ut. Väldigt, väldigt separerande mascara. Den plockar upp varenda liten frans. Jag gillar också att göra på det här sättet. Om ni brukar tendera att smeta ut på ögonlocket, så kan ni titta neråt i en spegel. Det hjälper otroligt mycket. Jag bara, jag hade smetat i lite där. Så här ser det alltså ut bara med ett lager. Jag ska inte lägga mer eftersom jag ska ha lösögonfransar på mig. Men den här separerade jättefint. Och som sagt, jag älskar hur de här sitter på ögonen. Alla som jag har testat ifrån Essence. Och jag har som sagt testat alla utan de nya. Vid något tillfälle har jag haft flera tuber. Men jag tror att det är ganska säkert på att det är den här som är den nya. Men oavsett, som sagt, så är det de här tre som jag är mest bekant med. De här två jag pratar om och den vattenfasta. Så att ni är med på att det är de som får en full recension här idag. Det här är nya ändå. Även om jag har haft den som inte är ny någon gång förut, så är det de där som jag har haft massa tuber av. Så den här är super nice. Nu ska jag sätta på ett par fransar. Har ni några som helst frågor om mascarorna, testa en. Alltså de kostar 40 kronor. De är så himla bra. Och alltså ni som har testat dem, lämna en kommentar här nere så folk ser hur bra de är. För att alltså de är så himla bra. För 40 spänn. Jag ska testa dem här idag. Jag har kanske haft dem någon gång, men jag känner inte igen dem. Det här är Ardell's Studio Effects Pro Design Layered Lashes. Så det här är, i skillnad mot deras vanliga Demi Wispies och så, så är det en 3D-effekt att de har flera stycken lager. Och jag tänkte att jag bara sätter på dem med mitt ultimata favoritfranslim. Det gröna ifrån Duo finns också på Lyko. Och som sagt, Gras 20 ger 20% på hela Lykos sortiment. Nästan. Nu sätter jag på den här och så fortsätter vi. Alltså det är väl ingen hemlighet att Ardell gör jättetrevliga fransar. De var jättefina och jättelätta att sätta på. So I really like them. Nu ska vi fortsätta med brynen lite grann. Jag har bara tagit en Volume och Lift mascara, eller brynmascara ifrån Catrice. Och det har en liten liten sån här spoolie. Och jag tänker bara borsta mina bryn lite lite grann på plats. Den här hade sjukt trevliga recensioner på internet när jag satt och försökte bestämma vad det var vi skulle testa i den här videon. Och alltså jag kan verkligen förstå varför. För det första så är det världens minsta sån här applikator. Och den känns direkt lite mer gelig, alltså hårgelé liksom, än bryngelé, alltså väldigt vattnig, men inte riktigt lika brynlaminerade som typ NYX Brow Glue. Inte för att det är något fel med det, ni vet ju att det är min ultimata favorit, men I really like it. Jag kommer säkert behöva borsta i lite, lite grann till. Men jag har också en, för övrigt så står det Care Complex. Det står att den har biotin, glycerin och urea i sig. Och den är vattenfast, så den här ska tydligen vara lite vårdande också. Jag har även en brynpenna från Catrice. Deras Slimatic Ultra Precise i Warm Brown. Och den ser nästan lite varm ut. Men jag fyller egentligen bara i. Jag gillar mina bryn jättemycket. De flesta dagarna gör jag inte så mycket med dem. Men jag ska fylla i den här lilla archen här på båda brynen. För där tycker jag alltid, jag har som ett hål där. Och antingen så har jag helt enkelt inga brynsäckar där. Eller vad man ska säga, hårsäckar. Så jag gillar bara att fylla i här precis. Eller så har jag någon gång plockat sönder dem lite lite grann. Trots att jag inte har plockat förrän i vuxen ålder, så kan man ju fortfarande ha varit lite oförsiktig precis där. Och jag kan tänka mig att jag plockat där ganska mycket. Okej, färgen är lite lite varm. Men jag har också, förut, alltså mot mina naturliga bryn. Men jag har också ganska mycket värme i mitt hår. För att jag är, ja, jag gillar det. Sen kommer jag bara göra så här. Så att jag tror inte att det kommer störa sig så mycket. Speciellt inte när jag borstar brynen på plats.
pennan var precis så vaxig som jag tycker om. Jag har pratat om det förut med brynpennor, att jag vill inte att de ska vara för krämiga eller för pigmenterade, och det tycker jag inte att de här är, eller att den här var, utan precis lagom vaxig. Väldigt fina och strukturerade bryn. Kolla! Vem är hon? Den här kommer jag verkligen använda mer. Jag ska se hur de känns. Det är viktigt att de inte känns för flakey eller så crusty, förstår du? Att det är som ett hårt liksom hinna när de har torkat. Men det tar väl oftast en liten stund. Så jag låter de här ligga framför mig, men resultatet på brynen blir ju så himla fint. Gud, jag älskar den här ögonskuggan. I feel so pretty. Sen har jag ingen primer idag, utan det här är Hydrating Glow ifrån Essence, och jag insåg inte att det här var en, jag trodde att det här var en lystgivande settingspray typ, men det här är typ en glitter, eller en sån skimmerspray som man kan spraya på hela kroppen. Så jag hoppas inte att den är, jag ska testa på handen tror jag. Luktar för övrigt så här gott coconuttigt, och det är inte alltid någonting bra, men det ser inte ut att vara kokosolja i, utan det är kokosvatten, och det brukar gå bra. Den ser inte jätteglittrig ut. Jag vill bara återfukta huden lite grann innan foundationen, trots att det är en väldigt återfuktande variant. Oh! Misten är intensiv men otroligt fin i misten. Och det gillar jag, det är precis vad jag gillar med en mist. Okej, okay. Den ser inte glittrig ut, jag ser i alla fall inget glitter. Men däremot så ser det väldigt skimrigt ut. Nej, glowigt ut. Inget skimmer, inget glitter. Ser jag i alla fall inte någonstans. So that's nice. Gud, jag älskar den här ögonskuggan. Foundationen har jag köpt i 3 färger, för jag kunde inte bestämma mig. Jag har köpt Essence nya foundation. Det är deras Fresh and Fit Foundation. Och den har en vitaminkomplex i sig med vitamin E och niacinamid. Och om ni inte vet vad niacinamid är, så är det en ingrediens i hudvård som är otroligt stärkande för huden. Så att jag tror jättemycket på den här. Jag har köpt 10, 20, 30. Alltså Fresh Ivory, Fresh Nude och Fresh Honey. Och ni kommer att se någon typ av swatchy bild. Någonting ska jag klippa in. Men jag tror spontant att 20, jag börjar där, kan funka bra för mig. Låt oss se. Väldigt gul i undertonen. Så det kan ju vara bra att veta om det är så att du är väldigt kall. Det jag kan säga på en gång också är att den här är tjockare än jag trodde att den skulle vara. Alltså ser ni att den ser ut att ha ganska mycket täckning. Och jag trodde att det här skulle vara en sån här superrinnig, superlätt foundation. Nej, jag är inte arg över det överhuvudtaget. Den här är helt ny från Essence tror jag. Frågan är om jag ska ta lite utav, det här är 10 också. Nej, jag ska inte skruva av den, det var en sån här. Jag tar ut 10 lite på handen också. 10 ser också väldigt gul ut, så den här foundationen är väldigt gul i sin underton. Jag lägger lite i mitten av mitt ansikte. Med 10, och så har jag 20 rakt över. Som ni ser är den väldigt, väldigt varm. Jag tar min svamp. Jag bara tar bort det jag har på handen. Den är väldigt, väldigt varm. Kan vara bra att veta. Jag ska bara se här. Ja. Nu ska jag få se hur den ser ut när jag har bländat ut den över hela ansiktet. Jättefin finish, och den här kostar typ ingenting. Okej, så här ser ni inzoomade, och jag sänker ljusstyrkan, och det blir också lite varmare i kameran, och det är för att ni verkligen ska se min hudtextur när jag zoomar in. Jättefin finish. Den är lite tjockare i konsistensen än vad jag trodde att den skulle vara. Den är inte jättefin på mina såna här små sår som jag har kliat upp. Men annars så är den helt vansinnigt fin. Så stora torrfläckar som sår blir så här, inte 100% fin. Men alltså den här foundationen är så himla billig. Den är lite parfymerad. Och det kan vara ett litet big no-no för en del utav er. Inte något jättemycket, det känns redan som att det kommer börja passera här. Men den har en medium täckning, den sitter jättefin, den har en fin lyster. Men ingenting out of this world. Nu när jag tänker efter så tror jag också att doften kan vara lite från settingsprayen eller den där coconut water. Men den doftar lite grann. Den här foundationen är så himla fin. Som sagt, jag har 20 runt om och lite utav 10 mitt i. Och det är de två ljusaste, om jag inte missminner mig. Jättefin. Åh, så
så himla fin foundation verkligen. I'm very excited. Vi ska återgå till en gammal goding. Har ni varit med på min kanal länge så har ni sett den tidigare. Det här är ifrån Catrice. Det är faktiskt det första tror jag som jag testade ifrån Catrice. Och det är deras Liquid Camouflage High Coverage Concealer. Och det här är färgen 010 Porcelain. Jag hoppas att den färgen är bra. Det här har varit, jajamän, färgen är perfekt. Det här har varit en av mina mest använda concealers. Men de har bytt förpackningen och då tänkte jag att det kunde få räknas. Låt oss ta reda på om den är lika bra som den har varit. Jag kan säga rakt upp på det nu att det är samma formula. Jag har använt så många tuber av den här, jag kan inte ens beskriva. Det negativa med Catrice concealers och Essence för den delen är att de inte är jätteinkluderande i färgerna. Det är inte alltid katastrof, men det är nästan aldrig 100% bra. Som jag också har pratat om när jag har öppnat både Catrice och Essence adventskalendrar den här hösten. Så handlar inkludering inte alltid bara om hudton när det kommer till makeup. Det handlar också om att alla ska kunna hitta någon i sin... Alltså alla har inte råd att betala ens 200 kronor för sin foundation, concealer etc. Utan många har bara budgeten som Essence och Catrice där det är 70, 60, 50 kronor per produkt som i den här videon. Och det är jätteviktigt att ta in det i tanken. Sen går det, är det såklart jätteviktigt med hudton etc. Men jag vill bara säga att det inte alltid katastrof. Jo, det är alltid katastrof när färgvalet inte finns. Men jag tror att en del företag måste man ge lite frispel åt. Bara lite. Den här concealern är precis lika bra som originalförpackningen. Det här är verkligen en av topp 3 mest använda concealers i hela mitt liv. Topp 2 favoriten någonsin tror jag. Den här är så himla billig. Finns i ganska många färger. Jag vet inte riktigt hur utbudet ser ut i Sverige. Jag har köpt den här många gånger utomlands. Men älskar allting som har med den här att göra. Och den har så fin täckning. Och den sitter så fint under ögonen. Den har typ som en halv matt finish. Inte riktigt matt men inte heller glowy liksom. Jag älskar den. Till puder så har jag också ett... vet ni vad? Jag ska inte göra puder än. Jag ska göra det här. Det här är Catrice Holiday Skin Serum Bronzer with Coconut Water. Och det här är en flytande highlighter. Nej. Flytande serum bronzer. Och I don't know. Jag har också köpt en samma fast bronzer. Alltså puderbronzer från Catrice. Ifall att det här går åt fanders. Men färgen ser superfin ut. Jag ska ta en pensel tror jag. Applicera den med. Jag kör en makeup store pensel. Det här är en gammal going. Det här är brush angle. Den är väldigt väldigt rödtonad. Jag tar bara lite först. Det här är en serum bronzer. Så den ska vara väldigt... Oj vad fin! Fanns inte i så många färger, men om man är ljus, kolla. Oj jävlar vad fin. Färgmässigt på mig, unbelievable. Finishmässigt, super mycket lyster. Men ändå... Alltså gud! Okej, jag vet inte vad jag ska svara, jag blev chockad nu. Men... Superlätt i konsistensen, ser ut att torka ner fint på huden, det ser ut på så på ansiktet också. Så lätt att blända, det är liksom... Oh my god. Jag ska använda min beauty blender, nej min sponge ifrån Makeup Store. Makeup Store har generellt så himla bra verktyg hörni. Det tycker jag är en av de kategorierna som Makeup Store dominerar på, de är så trevliga. Men alltså, wow, kolla min hud. Girl. Jag hade tänkt att testa den här Luminous Bronzer ifrån Catrice, Summer in the City. Ska vi eller? Jag måste bara få upp den här. Åh, jag saknar mina naglar. Mina byggda naglar alltså. De var så bra verktyg. Låt oss se. Jag tar en helt ren pensel, den här är från Hiccup. Jag vill se bara hur tonen är. Lite mer neutral i tonen, eller lite mer neutralare i tonen än vad den flytande är. Den flytande var lite rödare. Den här är liksom lite mer, den är fortfarande varm, men inte röd. Ja, röd är ju inte varmt, ni fattar ju, men... Eller ja, rött kan vara varmt. Min flytfärg. Kolla. Okej, min bas. Oh my god! Kolla! Alltså jag vet inte att alla älskar så här mycket bronzer. Ni kan ju givetvis ta så mycket som ni vill ha.
Men shit, I look pretty. Och jag kan säga det, jag har köpt ett puder här som jag hade tänkt att vi skulle testa, men jag kommer typ inte testa det. Det här är Catrice All Matte Shine Control Powder. För det första så hade jag typ testat alla puder på hela Lyko som kostade under 100 kronor. Jag kommer bara sätta lite här för att vi ska se om det blir mörkare av den. Nej. Det ser ut att vara ett translucent powder som bara håller ner shine lite grann, vilket jag i regel tycker om i mitten av ansiktet. Jag tillför hellre. Min hud ser så jävla fräsch ut. Holy smokes. Jag behöver inte sätta under ögonen för den här concealern gör det så bra på egen hand. Holy smoly. Jag gör klart ögonen lite snabbt innan vi fortsätter. Alltså jag skojar faktiskt inte när jag säger att det är flera månader sedan jag känner mig så här himla fräsch och fin alltså. Galet! Vi har rouge och highlighter kvar. Rouget är ifrån Rimmel och det är deras Maxi Blush. Och den här var det någon av er som bara, du måste, de är så bra. Och jag bara, that's all I need to hear. Så jag ska ta lite av det här. Jag tog den i färgen Exposed. Jag är ganska säker på att det var den här färgen också som personer rekommenderade. Kolla skillnaden. Det här är bara videon som keeps giving, hörni. Men alltså den här ögonskuggan, jag kan inte. Jag gjorde klart ögonskuggan då ju utanför video. Sprayade också lite spray. Men alltså, kolla råset. Holy shit, jag kan också meddela att brynen har sitter helt fast, men de är inte crusty på något vis. Det här är, det står att det är som en clear brow mascara, men när jag googlade den lite snabbt, då har den som ett litet gum i sig, så att den ska vara lite segare, typ lite brow glue-ish. Sitter jättefint i alla fall, den här var jättefin, jag vet inte vad mer jag ska säga. Väldigt, väldigt matt, men väldigt, väldigt fin. Rouget är från Catrice och det är deras More Than Glow Highlighter, och det här är Supreme Rose Beam. Och jag valde mellan den här och en annan som var typ lite mer champagneig. Och jag är glad att jag tog den här nu med tanke på hur rosa jag är idag. Det här är Sigma High Cheekbone Highlighter Brush. Oh my god, kolla! Okej, det här är ingenting för den som vill ha en svag liten highlight. Men gud, vad har jag gjort? Kolla näsan. Oh, lite, blotta lite av. Oh my god! Det där är den mest intensiva highlighten jag har testat in a while. Den är väldigt, väldigt metallisk och jävlar vad fin. Jag älskar ju mycket highlighter. Så för mig är det exakt 0% problem. But that's on you, sir. Åh, gud, så fin. Åh, så fin. Vi har läppar kvar, hörni. Är det bara det som är färdigt eller kvar i den här videon? Jag tror det. Jag har köpt de här, jag har testat dem förut. Alltså, det fanns inga läppprodukter under 100 kronor som inte jag har testat. Jag har testat de här, men jag har inte testat någon av de här färgerna innan. Det här är i alla fall den nya formulan, är viktigt att komma ihåg. Wet n Wilds nya matta formula. Och det är den här då med små hjärta, eller läppar på. Jag har valt 4 stycken färger. Ni fick välja på min Instagram. Jag sa att jag kan välja några nudfärger, alltså nude för mig. Och det här är Skinny Dipping, Bear It All, Newer Nude och Sandstorm. Och jag kan säga på rak arm att jag är ganska säker på vilken jag ska använda idag. Men ni kommer också få se swatches här på samtliga färger, så att ni kan själva avgöra. Men jag kommer testa den här. Den här heter Bear It All. Den här tror jag blir jättefin, eller? Jag testar den här. Den var jättevarm. Åh gud, den är jättefin. Men jag ska ha något kallare. Jag ska se om jag kan och luska fram något kallare, men jag låter den sitta där lite gud så fin. Då tar jag istället Skinny Dipping, som ser lite kallare ut. Ja. Åh jävlar vilken fin färg. Nu har jag bara tagit på den där, kolla skillnaden på de två. Det här var alltså då Bear It All och Skinny Dipping. Men alltså Skinny Dipping är perfectly för this. Jag ska ta bort den här sidan bara. Nej men alltså den här är så fin, lägg av! De här är så billiga. Och den här färgen är helt jävla fenomenal. Ursäkta mitt läte. Men holy shit vilken fin färg. De här är jättepigmenterade och trots att de är matta så är de inte speciellt uttorkande, utan de har lite slipp i sig. Alltså läpparna går liksom att kräma ihop sig, så himla fint. Jag zoomar ut det lite grann och så sammanfattar vi.
är det bara jag som älskar de här otroliga budgetvideorna, eller jag tycker i alla fall att de är så roliga att spela in och det känns som att ni tycker om dem. Lova mig att lämna en kommentar här nere om det är så att ni gillar den här typen av video, för då blir det fler. Det här är som sagt ett reklamsamarbete med Lyko, så glöm inte bara att klicka på mina länkar här nere för om ni är sugna på någonting. Och använd koden GRAS20 för 20% på nästan hela Lyko sortiment. Men ska vi sammanfatta den här videon? Alltså för det första, hur snygg är inte jag? Oh my god, alltså jag känner mig så himla fin. Alltså verkligen, den här foundationen, my god. Alltså wow, ni vet ju redan hur jag känner för saker som svampen, ögonskuggsbasen, concealern, mascarorna. Kan ni snälla bara ta en runda till med mascarorna? Alltså jag tycker verkligen genuint att om du inte har testat en Essence mascara av de här Lash Princess så borde du göra det. Alltså du borde verkligen göra det, för de är så himla bra. Utöver det så är ingenting dåligt. Jag hade lite otur med att jag valde en färg, och det är ju mitt eget fel, som var lite varm från Catrice. Jag vet inte varför jag valde just warm brown, men jag var nog rädd att det skulle bli lite för mörkt. Oj oj oj. Och jag fattar också att den här highlighten kanske inte är för alla, men jag älskar det. Och jag tycker bara att det här är så himla bra verkligen. Så I'm very excited. Nu har jag ju hört mina åsikter as we go i den här videon. Jag hoppas att ni har gillat den här videon som sagt. Lova att lämna en liten kommentar där nere. Tack för det här. Glöm inte GRAS20. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå.